Sussel! Hej och välkomna till en speedbild som jag fick för mig att göra. Jag läste i en tråd på Facebook, tror jag att det var. Så var det någon som hade skrivit att man kan ju låtsas att man går på universitetet i Sims genom att åka på semester till Granite Falls. Och så kan man ha ett bibliotek där och studentbostad, och så kan man vara där och försöka lära sig grejer. Och det kommer ju att kosta pengar eftersom man behöver betala hyra. Och man lär inte ha någon inkomst, men man kanske kan springa runt och samla blommor eller någonting, jag vet inte, som inkomstkälla. Och så får man väl åka hem på helgen kanske, tänkte jag. Så att jag tänkte att något av mina spel någon gång så ska jag nog göra det här. Och då behöver jag ett bibliotek, och det fanns det jättemånga på galleriet, så det tankade jag hemmet. Men en studentbostad hittade ingen som riktigt föll mig i smaken, för jag tänkte att det måste vara en ganska liten tomt som inte får kosta för mycket, om man säger, för att då blir hyran för alldeles för mycket. Så det kan inte finnas så mycket faciliteter på just den tomten där studenterna bor. Ja, just det. Och sen så ska man ju då skapa en klubb med massa, ja, där man då anger vad studenterna ska göra så att de kan sitta och plugga tillsammans, till exempel läsa eller spela schack eller vad det nu är de ska göra för att lära sig olika saker. Och då tänkte jag att man kan ha olika klubbar för olika tillfällen, eller så kan man ju bara redigera klubben när man vill ha en annan aktivitet. Det beror ju lite på. Och som ni ser så börjar jag med att bygga köket. Och jag har börjat ställa en massa saker ovanpå på kylskåpen varje gång jag bygger, för att jag tycker att människor ställer saker överallt i kök. Alltså just kök är de mest belamrade rummen i en normal människas hem. Och ni som inte har belamrade kök, ni är inte normala. Okej, det är ni visst det. Men alltså för mig så blir det i alla fall så att just i köket så klämmer man in så mycket grejer man bara orkar liksom. Och en annan grej, det var ju att jag började ju med att ställa ut möblerna, eller liksom, eller inte möbler, men kylskåpet och bänken och sådär. Och jag gör det då och då när jag bygger, att jag börjar med att ställa ut möblerna och sen bygger jag väggar runt. För att då vet man ju precis hur stort rum man ska ha. Men nu i Sims 4 så kan man ju flytta på väggarna väldigt lätt, så att egentligen så är det lite konstigt av mig att göra så fortfarande. Men ibland så har jag verkligen ingen aning om hur stort ett rum ska vara, eller hur litet, eller vilken form det ska vara ens. Så då gör jag så. Men ja, som ni ser så byggde jag ju sen en riktig ordentlig planlösning här. Och fixade med, ja, men ett litet allrum och lite studentrum runt omkring, och även badrum. Och då gjorde jag två toaletter och ett badrum med ett toalett också. Så jag tänker kalla det här för en studentkorridor, även fast det inte är så mycket korridor liksom. Men det måste ju inte vara en lång korridor bara för att det ska heta så. Huvudsaken är att studenterna har ett utrymme där de kan umgås tillsammans. Och sen varsitt rum där de kan gå undan och plugga lite och så. Ja, men annars då? Mår ni bra eller? Jag har inte mått så bra på sista tiden, måste jag säga. Jag har varit väldigt, alltså jag vet inte ens om jag var förkyld. Folk frågar hela tiden om jag hade influensan. Hur ska jag kunna veta det? Jag bara undrar. Jag har haft ont i hela kroppen, ont i skelettet, ont i halsen. Ah. Ja, nej, men kort sagt så har jag inte mått något vidare. Ont bakom ögonen, bakom näsan typ. Alltså jag har ju mått för jäkligt. Jag sa till läkaren när jag var på vårdcentralen att häromdagen så var jag döende, och jag vet inte om hon riktigt förstod att jag var allvarlig. Eller alltså inte allvarlig som att jag trodde att jag skulle dö, utan att jag trodde, eller ja, nästan alltså, för att jag mådde så himla kast. Och sen så har jag mina problem som man inte ska skämmas över att prata om, och det är lite psykologiska problem kan man säga. Det är bara det att jag får lite ångest, lite stressrelaterat utmattningssyndrom.
panikångest begynnande grejs. Alltså det är bara inte kul. Inte kul. Och sen när man har legat och varit oproduktiv i typ 2 veckor, då får man verkligen så här panik över att man inte har skött sitt jobb när man har varit sjuk. Och det är inte så konstigt att man inte sköter sitt jobb när man är sjuk, men alltså, berätta det för min hjärna då. Det är inte så himla lätt, kan jag säga. I alla fall idag så gick jag tillbaka till jobbet. Jag tänkte gå dit igår, men alltså, det gick bara inte. Jag lyckades i alla fall gå med barnet till förskolan igår, vilket jag inte har lyckats med varje dag, kan man säga. Men idag så skulle inte jag lämna, utan det var sambon som skulle lämna, så då gick det bra att gå till jobbet, för jag hade inget annat som jag behövde ta ansvar för på morgonen liksom. Jag låg och mådde dåligt typ hela lunchen. Och lite av resten av dagen också mådde jag ju, alltså det var inget kul att vara där egentligen, men alltså jag fick lite grejer gjort och det känns så himla bra nu. Alltså jag är lite knäpp sådär, arbetsnarkoman, ja, inte direkt, men alltså när jag har varit produktiv på arbetet, då mår jag verkligen mycket bättre än när jag inte har varit det, om man säger. Så att bara att jag fick liksom trycka completed på 2 stycken tasks idag, det var, eller ja, den ena satt ju för sig, väntar på annat. Men det, jag var färdig med det jag skulle göra precis nu, så jag räknade som att jag var klar för dagen liksom. Anyways, här i bygget så håller jag på och sätter lite skönhetsskavanker på väggarna, gjorde jag. För att det är en student, Lia, som antagligen har ganska låg budget och kanske inte blir underhållen så som man skulle önska. Jag vet inte om ni har bott i studentlägenheten någon gång, men det är inte alltid de är så fräscha, om man säger. Fast en del av de där tapeterna jag satte in var ju, är ju ganska snygga. Så att, ja, det är lite så här. Det här rummet är fixat, det där rummet är inte fixat. Typ lite så. Det kan vara så ibland i verkligheten. Har ni tänkt på det? Jag försökte, alltså jag satte ju samma säng i alla rum och samma bokhylla / skrivbord. Jag tror att det där bara är ett skrivbord, alltså rent tekniskt sett. Jag försökte ändå, även fast de har samma möbler, för det skulle vara samma standard liksom, så försökte jag göra lite olika stil. Så ja, ni får väl bedöma själva om jag lyckades eller inte. Jag försökte bara göra lite olika färger, lite olika mattor, lite, ja, inte för extravagant, för som sagt, jag vill inte att den här tomten skulle kosta för mycket. Jag vill försöka hålla mig under 20 000 simoleons. Jag har ingen aning om vad den här kommer kosta faktiskt i spelet. Men jag hoppas att den inte blir för dyr. Jag kommer, om jag inte redan har gjort det, så kommer jag ladda upp den på galleriet. Det är lite custom content i, men jag tror säkert att ni kan klara er utan de bitarna, eller så får ni försöka fråga mig vart 17 jag har tankat hem de bitarna som ni saknar. Det kan bara ha varit den där stolen jag ställde dit. Jag kommer inte ihåg riktigt. Okej, så jag är tvungen att testspela det här lite grann. Och det som jag har lagt märke till är att du kan inte bjuda in din klubb till semesterhuset. Så det du får göra är att du får bjuda med dig dina medstudenter. Men det är samma pris oavsett, så att det kostar liksom ingenting extra. Jag antar att, alltså, du hyr ju ändå tomten. Så som sagt, det kostar ingenting extra att ta med sig de andra studenterna, så du kan lika gärna göra det liksom, om du vill bo med andra studenter. Om man vill bo själv, då får man ju bygga en lägenhet på en tomt så här. Och det kände jag, ja, men då är det ju bara ett vanligt hus. Typ. Jag var tvungen att flytta på kylen här. Oh! Alltså det här, sånt här stör ju mig. För nu kan inte jag gå in och bygga på det här, för det är ju liksom så. Men ja, jag är medveten om att de här ljusen flyger i luften. Så att man får inte titta så noga där då, säger vi. De här andra grejerna lyckades ställa på sina ytor, tror jag. Det som jag var tvungen att flytta på den här, det var för att det inte gick att ändra på den. Laga mat nu. Prova att laga pando muerto. Gör en partystyrlek, gör det. Så.
säga. Nu ska vi se om det går att spela i det här huset. För annars måste jag avsluta den här flickans, Annabels semester. Och åka tillbaka. Och sen gå in i byggläget igen. Det är ju himla omständigt. Så att, ja. Det är väl för att inte jag ska fuska, men liksom, ja okej. jag fuskar väl hur mycket jag vill, om man säger så. Ja, sen så vill man ju välja sig ett rum, då kanske man tar det här rummet. Och då låser man det för alla utom Annabelle. Så då är det bara hon som kan gå in i sitt rum här. Och nu satt inte jag någon... Vad heter det? Det finns alltså ingen bokhylla här. Men det är för att jag vill att de ska åka till biblioteket när de ska plugga och inte sitta här och uggla. Så det kan man tycka vad man vill om. Men biblioteket är öppet dygnet runt, så why the hell not liksom. Så där. Nej men det var väl, alltså istället för att ta så här bilder då, så gjorde jag ju tydligen så här. Men jag kan ta lite bilder också, okej. Så, har ni funderat över om man kan spela på andra sätt och låta sina simmar gå på universitet eller högskola eller någonting sånt? Eller tänker ni så här att strunt i det nu, det är bara att börja med karriärer på en gång och vi väntar tills Maxis får ändan ur vagnen och gör ett universitetspacke? Om de ens gör det, eller sådär. Så berätta jättegärna hur ni har tänkt i kommentarerna. För det tycker jag skulle vara ganska intressant att veta hur andra tänker och sådär. Vill ni ens att Max ska göra ett universitetstillägg eller expansion? Eller tycker ni att det är bra som där utan? Eller hur har ni tänkt? Men nu är den här videon slut för den här gången. Och ni får ha det så underbart tills nästa gång vi ses. Ha det så bra så länge. Hej då!